Tja! Chipsmannen här igen. Äntligen dags för lite grejer som man har sett överallt och alla har börjat testa, och jag har varit så seg och varit så upptagen så jag har inte orkat ta tag i det så snabbt som jag borde. Men nu, idag på min lediga onsdag, så tog jag tag i det och köpte Estrellas nya höstnyheter. What? Det är ju då, som alla vet, kantarell, vitlök och chili. Den här även. Och sen fyra lökar och gräddfil. Det är ju som sagt höstnyheterna, och det är ju då när Estrella släpper sina potatis av nyskördad Lady Rosetta potatis. Som då enligt påsen här är när de har tagit fram sina bästa potatisar då under hösten och skördat dem och sen gjort en batch av såna här limited edition eller höstspecialare med dem. Det såg ju tillfälligt besök på båda, så det är ju som sagt bara under nu tidig höst eller hela hösten. Jag kommer inte ihåg hur det var förra året, men det var bra smaker då. Och nu är det dags för mig att testa de här då. Äntligen, jag har väntat fett länge. Jag tror det chips och chokladbloggen var ju typ först med de här. Jag blev sjukt avis, jag ville ha dem. Give now. Men nu har jag dem, så nu är det dags att testa. Och jag tänkte först börja med kantarellchipsen. Mest för att jag har fuskat lite och testat redan, så jag vet vilken som tar över mest. Men också för att kantarellen var de jag var mest nyfiken på, för det, ja, om de har gjort det bra så kan det nog bli fett bra. Men då kör vi. Och här har vi dem. Storräfflade chips. Bra färg, lite orangiga sådär. Dags att äta. Chipsen är lite, när man käkar dem, de har lite syrlighet, lite sält och sådär lagom på dem. När man käkar dem så får man lite sådär smörig känsla. Och jag tror det är med den de försöker få till den här kantarellsmaken riktigt, eller riktigt bra. De försöker få till kantarellsmaken med liksom mer som smörstekta kantareller. Så det kommer först liksom en väldigt smörig smak. Och sen avrundas den lite mot ett kantarellsmak. Och sen avslutar det hela kanske med lite mer vitlök och lite hetta. Det är ingen chilismak, men de har lite hetta som finns där. Verkligen inget, alltså det, man bara känner av det precis. Så det är ingenting man kanske bryr sig av så mycket. För, men ja, vitlökssmaken kommer också där lite i slutet. Lite oklart om hur mycket den är med, men jag känner, det känns som att det är med lite. Men den här kantarellsmaken som då ska vara den stora grejen, den är ganska mesig. Smörgrejen, den är ganska nice. Alltså det smakar ju lite smörigt och sen kommer ju kantarellsmaken som sagt. Men det är inte så mycket. Och det, smaken dör av ganska snabbt just av kantarellen och smöret. Ja, så det känns mig som lite smör med en liten, jätteliten hint av kantarell och sen lite minimalt med vitlök och lite hetta i slutet. Det rör av ganska snabbt med, så jag vet inte. Alltså, bra försök, men jag vet inte hur bra kantarell blir med i på chips. Jag vet att jag har försökt, jag testade några förra året tror jag var. Och de var inte heller jättebra, men alltså det är helt okej. Okay. Lite tråkiga tycker jag. Ja. Betyget på de här får nog faktiskt bli en dos av 5. Just för att de är lite mes, alltså de smakar inte jättemycket och de är, vad ska man kalla det, lite tråkiga. Lite. Men ändå, det börjar bli väldigt många bra chips nu för tiden, så när de inte når upp till förväntningarna så att säga, då går det ju inte. Då får vi ju betyget dåligt. Nu är ju tvåa inte superdåligt, men det är ju inte bra. Ja, skit i det. Nu kör vi fyra lökar och gräddfil. What?
lök är så jävla gott, så jag gillar ju lökchips, så det här hoppas jag blir nice. Här är också en nyskärda Lady Rosetta potatis, och det här är bara fyra lökar. Så ja, ser ut som någon salladslök, rödlök, vanlig lök, gul lök och vitlök. Så då kör vi på det. Smakar verkligen lök. Åh, vad gott det är. Ja, fyra lök och gräddfil. Den här gräddfilen måste jag nog säga, för när man tar en tugga så märker man inte så mycket lök, utan det blir, kommer lite syra. Det blir lite så här krämigt syrligt direkt, och det måste ju vara gräddfilen. Men sen när man tuggar på, speciellt om man har flera chips i munnen, då bara what? Kommer det, då kommer lök liksom. Det smakar verkligen lök. Jag gillar lök, så jag måste äta mer här. Det blir liksom väldigt tydlig löksmak när man har fått in några i munnen, eller när man har käkat ett gäng. Och eftersmaken, man blir ju kvar liksom med löksmak i munnen också. Inte liksom äcklig vitlöksmak, utan det blir liksom ganska fräsch och god löksmak. Mer åt kanske gullöks eller rödlökshållet. Och det gillar jag. Alltså den här... den här smaken är utvecklad på något sätt. Det är liksom skön introduktion med gräddfilen och det syrliga som sen övergår i väldigt bra löksmak. Och jag kan inte säga vilken lök det är specifikt, utan det man bara tuggar och så bara, det är lök. Och de smakar, de är inte så mesiga heller, så de smakar ganska mycket. Inte supermycket som jag faktiskt kan gilla. Men de smakar bra. Och det är ingenting som liksom tar över från någonting annat, utan det är en väldigt bra helhet och väldigt lökig helhet. Det här är bra, det här är bra, det här gillar jag. De här kan få 4 av mig. 4 av 5 chips. Det här är Strella. Ni kan er lök, om vi säger så. Och båda chipsen är faktiskt väldigt knapriga också för att vara vanliga grovräfflade chips. Oj, har inte visat de här. Inte för att det kanske syns, för att det är superljust, men... nu kommer solen fram. Men det ser ut som vanliga räfflade, liksom med lite krydda på den här potatisskalet kvar också. Men de här var riktigt goda. Och det var allt för idag av de här två nyheterna. Som var supergrymma. Eller ja, kantarellen var inte så grym, men fyra lökar och gräddfil var riktigt grym. Som sagt, 2 av 5 chips och 4 av 5 chips. Har ni svårt att bestämma vilken ni ska ta, tycker jag ni ska ta 4 lökar. Men det förutsätter ju att ni gillar lök. Annars så testa kantarellen, för den är ändå bra liksom. Den är ganska speciell och det är inte någonting man känner till vardags. Alltså, av chips, det finns ju inte liksom... men ja, lite mesiga för mig i alla fall. Så det var det. Gilla gärna, prenumerera gärna, kolla på videon helt enkelt. Andra videor med. Gå in på min hemsida chipsmannen.com. Och ha det gött nu, så syns vi sen. Ciao.